Okay, so kaya tita po nesta, instruksyonan po din harvest kule bestema ko o san m o san viskule rita. San viskule tita po warnings punten. Okay, so kaya tita po that first. Okay, so for o dar, ko, we have yung e alikamed, ko x adaramed m. So, ko r, then r maste, debre with x, so the harvest 3 dar, debre tidar 3 genom 1 också. Det betyder den här att varje steg till höger så går jag upp 3 steg uppåt. Och m är lika med negativ 1. Så, jag ska berätta om det sen. B, så har vi k är lika med 1. Det finns 1 där. Och sen m är lika med 3. Okej, okay? Nu ska vi titta. Ska rita på den. Då har vi det första, negativ 1, där har vi, där. Så negativ 1 är vårt m, betyder att vi börjar där, när x är 0, eller hittar vi i-axeln hela tiden. Och sen varje steg till höger, så ska vara 3 steg, så. Det räcker med 2 punkter egentligen, som jag sa innan. Så har vi den linjen. Och den nästa tar vi m är 1 där. Oj. Punkter först, inte linje. Okej. Okay. Så m är 1 där. Och sen har vi varje steg till höger. Det är också 1. Där också. Så. Då kan vi rita linjen. Så. Och det, frågan är, var skär de? Och då kan man skriva 1 och 2. Okay? Så skär de i 1 och 2. Alltså den B-punkten som ni ser här som jag pekar nu. Där skär de. Alltså 1 och 2.